Då har vi Ulrika Brydling. En stor applåd. Vi har Paul Svensson. Sopornas kung, kan man kalla det det, eller? Ja, på ett väldigt positivt sätt. Idag har vi haft en kockduell tillsammans med IBMs Chef Watson, som är en artificiell intelligens som har lärt sig nästan 10 000 recept utantill. Och då tar kunskapen från olika smakkombinationer och skapar helt nya recept för oss när vi matar in ingredienser i den och så. Så har vi utmanat tre av Sveriges främsta kockar på stora scen här på Kungsträdgården. Och de har fått använda bara sin kreativitet och vi har kört med hjälp av IBM Watson då. Två påsar svinn från Hemköp under Åhléns City här i Stockholm. Så de kom med två påsar till oss, båda team. Och sen så knappade våra team då in huvudingredienserna i Chef Watson, som för övrigt finns uppe på internet för vem som helst att testa. Och så. Och sen så fick vi helt galna förslag liksom. Och utifrån 30 olika recept så valde vi ett recept som vi sen gick på. Just för att belysa frågan om hur mycket mat som faktiskt slängs ifrån butiker. Och inte bara där utan även hemmen och restauranger. Så jag tycker det här är en otroligt viktig fråga. Titta vad man har. Klockan är helt tydligt. Passa kramarna. Så länge du inte har talat om någonting så tycker folk att det är supergott och jättehärligt. När man talar om att det är super så blir de först så här liksom, vadå, är de bra då? Är du helt säker? När man sen visar råvarorna också och visar att det oftast inte är så mycket fel på dem, då blir folk så här, men herregud, varför slänger vi det här? När folk får reda på var matsvinnet kommer ifrån så har vi märkt att då är folk helt lugna. Så det är för att folk har ett förtroende för de partners som vi samarbetar med, att de håller sin kylkedja och att ingenting liksom ser till att bli dåligt och så. Och sen när de kommer till oss och ser att maten ser jättefin ut, den luktar bra, ser god ut och testar den, så är det inga problem liksom. Ja, men jag tycker det. Så fort man får liksom inblicken i hur mycket vi faktiskt slänger och hur mycket som faktiskt går att använda. Att det inte är sista förbrukningsdag som det står, utan det är liksom bäst före som det ofta står på de flesta förpackningar. Och att man kan lukta och titta på sina råvaror. Då blir folk mycket mer medvetna om man börjar faktiskt ta vara på det. Det är ju inte bara att det blir ett miljöproblem, utan det är ju faktiskt ekonomi också. Så att det är ju win-win för alla när vi börjar tänka. Sopköket minskar liksom allt svinn, inte bara matsvinn. Vi minskar också lokalsvinn i form av lediga kök i Sverige och arbetskraft i form av nyanlända och andra som har svårt att hitta jobb som vi vill liksom få ut i arbetslivet. Så det är därav samarbetar vi med Refugees Welcome Stockholm också. Och vi minskar materialsvinnet i form av möbler, köksutrustning och sådär. Så yes, det är det. Men använd näsan och ögonen, det är ju nummer ett. Och sen är det liksom, se till att inte liksom ha massa saker i kylen i onödan. Utan försök att hela tiden titta vad du har för råvaror och använd dem innan du köper mer. Jag jobbar väldigt mycket med hållbarhetsfrågor överhuvudtaget och vill att vi har bara en planet som vi alla är beroende av. Och då behöver vi hjälpas åt. Och att slänga någonting som en bonde har kämpat för, varenda liten detalj. Alltså det är för mig någonting som man absolut inte gör. Utan tänk dig själv när du är ute och plockar kanske jordgubbar. Vilken tid det tar att göra saker och ting. Och jag tycker att det är liksom respektlöst att man också slänger mat mot våra bönder. Och jag främjar ju till att vi ska ha fler jordbruk som kan göra mer unika produkter. Jag är nöjd, ja. Vi får snart reda på vinnarna, men i vilket fall som helst så känner jag... Det såg jäkligt bra ut, så vi får se hur det är liksom.